Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Jag håller just nu på med Matteus 24 och om de händelser som föregick Jerusalems förstörelse år 70. Och vi har nu kommit fram till vers 21 och då står det så här: för att då ska det bli en så stor nöd att någon liknande aldrig förekommit från världens begynnelse ända fram tills nu och inte heller ska komma. Och här använder han ordet kosmos, att detta är en absolut värsta nöden som någonsin kommer att komma över världen då. Och det han säger också är ju att det är då det sker, men nu så kommer det inte ske någon mer gång efter detta. Så att hävda liksom att det skulle bli någonting skulle ske nu, nej, det går inte ihop, för då stämmer det inte med vad Jesus sa då. För Jesus sa att då skulle detta ske som skulle vara det absolut värsta, så att sen längre fram kommer inget liknande. Så det gör att vi faktiskt kan vara ganska trygga för att det inte kommer att bli så illa någon mer gång. Tack så mycket.